Han står där. Han står där. Fan. Han hoppar precis upp när du tittar åt andra håll och funderar på hur de kunde rymma. Då hoppar han upp där bakom ryggen på dig. Ja, men det gör inte om han... Lite... Du var ju inte död, va han? Jo. Lite spill får man räkna med, tänkte jag säga. Och så gick du död. Okay. Han var ju en förrymd fånge. Okay. Vad ska vi göra idag? Vi ska bygga... Hej och välkomna till Bedrock! Där vi ska bygga ett enchantinghus! Ja! Yes. Ja! Ett enchantinghus med vad för verktyg? Tänkte säga, men vad för block? De här jag står på. Det är Greatwood Log och en kisslad vanlig ekplanka. Hur? Vad heter den? Den heter Smooth Oak Wood Planks. Just det. Just Smooth det. Oak Wood Planks. Oh. 894:1 och... Vilket vill nummer på bolaget? Det lät som en sån. 7000 solar! Mm. Vi har ju våran enchanting-verksamhet här nere. Nej, jag vet inte, vad heter det? XP-verksamhet. Just det, jag måste hoppa ner där, för jag fick ju inte med det. Folk undrade vart del 2 var på video. Åh, men nej! Min video sket sig, jag spelar in med webbkameramikrofonen, så ni får, om ni vill se hur det vart så får ni, eller hur det vart, det ser ni nu. Men hur vi gjorde det så får ni kolla på Whippets version. Yes, du kollar det här, vart inte det här lite snyggt? Jag gjorde det här. Jo. För att jag hade inte block så det räckte, men jag tyckte det var rätt coolt. Jo, det vi ser ut som att det är lite 3D, som att kobben är lite längre in. Ja, här tyckte jag var snyggt också. Här fick du riktigt bra till det faktiskt. Det där är nog inte jag, tror jag. Ja, det kan ha varit jag. Ja, det är nog inte jag. Så bara hoppa ner här lite snabbt som man får säga. Men det måste komma ut någon. Ja, det kom ut någon, okej. Gjorde du det? Jo. Och sen är det inte lava här just nu, nej. Nej, jag tog bort den lavan. Ja. Ja, den super skurk här. Jag ska droppa något bra rare striking zombie av Turtling. Turtling? Ja. Heter han det? Ja. Grejen är att jag ville att att det skulle spåna mobs när vi inte var här nere, men det går ju inte. Du vill att det ska spåna mobs när vi inte ja, är där? Ja, men när vi står där uppe och jobbar. Vill du att det ska spåna mobs då? Ja, så att de kan komma ner hit så ska vi gå och döda dem sen. Ja, du menar så? Nej, vi är för långt bort. Ja. Varför sparar du på huvudet? Är det någon speciell anledning? Jag vet inte. Det är, jag har gjort en sorts grav här nere så att... Ja, för man kan inte göra någonting med dem. Nej. Jag kollade faktiskt upp det. Men dra på lavan när du går därifrån bara. För säkerhets skull. Ifall någon inte vet att det är en spåner där inne och så står de och... Ja. Ja. Doma sig. Jag gör en liten markering här. Markerar du? Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hej och välkommen till ett nytt avsnitt med Räkna med så Tjockis FFS. Ja, tack du. Tack du. Jag satt och väntade på den. Ja. Så. Yes. Nu är någon som... Twittar åt mig så in i helskotta. Och det vibrerar så in Twitter. I helskotta. Twittar? Ja. Ska vi köra hörnorna med sån här eller? Ja, nu behöver det inte vara så här fyrkantigt. Utan nu markerade jag inte rätt. Utan jag markerade fel. Så vi kan dra ihop den här igen. 5x5 ska du vara på insidan. Ja, det där var ju betydligt mer. Ja. Det var 7x7. Var du tvungen att dra ihop den där jag hade... Fan, du kunde dratta från andra sidan. 1, 2, 3, 4, 5 här är det ju här. Sex menar jag. Jag tänkte att om vi markerar det här och sen kan vi göra en lite oregelbunden form. Du är oregelbunden form. Ja, ja det är jag faktiskt. Jag är ju definitivt inte lika samla, bred där nere som jag är där uppe. Oregelbunden. Vad är det här? Nej, nu är det fel. Så. Yes. Så här stort måste det vara. Ja. Men det är ju tråkigt med ett helt fyrkantigt hus. Tycker jag. Men som tweetar. Det är UFO som sitter och tweetar. Nej, han vet att du inte har på han vet att du har på notiserna. Ja, men det är bara folk som jag följer. När de tweetar till mig, det är då det vibrerar. Ja. Det där. Jag gör en kaststjärna här. Mm, en churukin. Churukin! Det här, nu kanske jag... Det kanske blir konstigt, men jag fick någon udda idé här. Fick jag. Så att liksom, om man gör som en
en båge så här pjong över huset ifrån härifrån och så pjong över hit. Mm, ja, och sen det... framifrån och bakom som en liten pinne upp i mitten. Det är nog rätt, det var nog en konstig idé faktiskt. Men funkar den tror du? Jag har inga plankor kvar. Va? Nu gör jag H2. Okej, okay, jag kan fixa plankor. Men det var du som högg ner alla träden. Just jag högg. Det var det faktiskt. Ja. Vi har huggit ner träd. Det ser jättekonstigt ut när du håller i den där. Du bara håller i en pixel som sticker in i handleden på dig. Jag ska kutta mig själv i handleden. Ja, med en pixel. Med aj, aj, aj. Aj, aj, aj. Aj, aj, aj. Det är lite jobbigt att hoppa så här högt när man bygger. Man ska bara bygga upp ett block. En, två, tre. Hej, hej! Och välkomna till Räkna med Whippy. Yes! Så. Blir det, men nu gjorde du den där väldigt... Just det. Väldigt 45 grader. Ja, jag vet det. Så jag får göra så här. Mm. Jag tror att det blir snyggare om man liksom drar upp den lite. Ja, det spelar ingen roll att du hugger bort den där. Det kommer inte synas utifrån. Tjupla! Precis, man stiger upp den där ett steg. Stiger upp den ett steg. Stiger upp den ett steg? Ja. Det är fan mig... Så heter det faktiskt. Det är ju helt otroligt. Tre ska vara. Plopp. Så. Ska den gå in så mycket? Jag måste titta från sidan. Gör den likadant som den andra så ska jag hoppa iväg här lite och titta. Ja, fan, jag försöker men nu känner jag mig helt... Men det är likadant nu. Okej. Men det ser långt ifrån runt ut. Du ser rund ut. Ja, jag börjar ju bli det om inte annat. Så då. Oj. Det här kommer... Ja. Ja, men vi testar. Det kommer ju bli en boll det här. Det är du medveten om, va? Ja. Yes. Okej. Okay. Enchanting-bollen kan vi kalla den för. Mm. Ja, men det här... Det där är nog så runt vi kan få det, tror jag. Ja, det... Känns det som. Mm. Vi testar och bygger upp det lite, får vi se. Hur det blir. Så. Sen ska vi ju faktiskt gå in någonstans också. Det ser ut som en penis härifrån. Ja. Det där du har gjort där. Den har gått av. Härifrån och så bara... Aj. Ja, ifrån sidan bara... Stackare. Oh. Det är han, Markolio, han sjunger om att han har fått penisfraktur. Ja, just det. Lyssnar du på Markolio? Ah, ja, men jag gjorde väldigt jag mycket. Jag orkar inte mer. Ja, exakt. Och sen måste vi ha en liten en knöp där. Tycker jag. Hur har du byggt den här nu då? Nu har du byggt fel här. Ja, fast den där vet jag inte om jag har byggt. Den här har du, den här. Okej. Okay. Har du byggt. Men vad gör du nu då? Ja, jag vet inte riktigt hur du har byggt. Nej. Nej, men vad gör du? Det var jag... Det var en, ju två, rätt. Tre. En, två, tre. Nu är det rätt. Det var inte rätt förut. Jo. Nej, nu är det fel. Lugn. Det är fel nu. Nej, nu är det rätt. Nej, det är fel fortfarande. Den ska bort. Plupp. Det är bara två där, vet du. Bosse Lasse. Ja, okej. Okay. Och sen är det den där och så den. Nu är det rätt, tror jag. Okej. Okay. Ja, men de här vet jag inte varför du tog bort. Nej, det var för att jag skulle se det bättre. Okej. Okay. Som mormor. Eller jag menar vargen. Har du börjat kolla på Grimm eller? Ja, nu gör jag det. Vilket avsnitt är du på? Fem tror jag. Okay. Fem eller sex där någonstans. Vad tycker du då? Ja. Ja. Jag är redan på... Vi började på säsong 3 igår. Merlin var ju bättre. Det måste jag ju säga. Men... Men ja, jag kommer ju fortsätta titta. Jag kommer ju titta klart på serien. Så mycket kan jag ju säga. Ja, det ser väldigt inte rund ut nu. Nej, men det kommer att bli, tror jag. För nu är den... Nu går ju bågen under där. Ja, och men... den andra går över. Lugn och fin. Lugn i stormen. Jag gillar det där när han slet av armen på den där som bara... Oops, det kanske var lite för mycket. Den var ju typ asrå, den scenen. Ja, den då chucklar jag lite faktiskt. Ja, chuckle. Jag vet inte riktigt hur natt. Man ska säga det på svenska, men... Schacklar, ja, skorrar, nej. Skorrar? Ja. Hur skulle du, hur skulle nej, du jag vet faktiskt inte, det finns ingenting på svenska. Nej, det är typ, ja, nej. Jag vet inte. Jag går bet på det, vi får fråga Figger, han kan ju allting om allt. Ska det se ut så här?
Enligt han själv i alla fall. Ska det verkligen se ut så här? Jag vet inte, jag bara testar. Jag har inte en aning om vad jag sysslar med faktiskt. Inte en aning. Om vad jag sysslar med. Inte en aning. Oj, där kastade jag ett spö. Det var fel. Spö? Du ska få spö. Jag gav dig spö. Där. Kanske vi kan sätta här. Oj, det här. Oh! Oh, det blir så runt. Oh! Ah! Man blir så snurrig i huvudet och hoppar så här högt hela tiden. Yes. Jag kör ju inte likadant. Så ska det vara. Och så ska det vara. Hur vart min sida här nu? Vart det... Det här kan jag inte ha kvar. Ja, vad har ni byggt här då, gott folk? Nej, vi byggde en påse skit. En påse skit med skit i. Ja. Det här var väl det jävligaste. Nej, vi gör ett fyrkantigt traditionellt hus. Du hugger ner det här. Jag tar bort det här. Ja. Det har varit ett gott försök i alla fall. Försök man göra någonting speciellt. Ja, nej, men då. Då blev det en påse istället. Då vart det bara gamröv av alltihopa. Det där var nog bland det fulaste jag någonsin har gjort. Vilken tur att vi inte avslutade här med ett runt hus. Ja. Och folk hade bara, men vad fan är det här? Nej, det där vet du. Oj, oj, oj. Jag tycker att vi gör en... Jag ska visa en liten simplare tanke istället så att vi slipper ha det helt fyrkantigt. Det kan se ut som en kyrka på slutet. Jag är inte nej! Helt... Inga jävla kyrkor. Oj, ursäkta. Inga nej, kyrkor. Så får man nog inte säga, tror jag. Nej, jag tror att det ska man inte, så ska man inte säga. Nej. Inga kyrkor. Men typ att man gör en... Kanske... Bara... Det var inte en hacka. Så. Hacka kabuto. Typ bara sådär. Och sen går man in där och dörren där liksom. Mm. Så slipper det vara helt fyrkantigt. Mm. Icon. Sen kan vi sätta logsen här till exempel. Inte i själva Icon hörnet så det, inte bli, så det inte blir så 3D. Så fyra blir... upp eller? Ja. Och sånt. Det ska vara en liten stuga det här. Ha, vad du hoppar högt med din förbannare. Jag vet. Jag tror det räcker med 3 hörru. Faktiskt. Okej. Okay. Ja, det är jättestörande att hoppa så här högt. Det är bra inte... när man ska på upptäcktsfärd, men när man bygger så är det inte så jäkla kul. Faktiskt. 3 är ju jätte... Okej. Okay. Men det blir så här en lite mysig stuga, vet du. Myspis. Och här måste vi nog ha det. Så. Så där, va? Fönster, det är ingenting vi kommer att använda här, gissar jag ju på. Jo, för fasiken. Det kommer att vara bokhyllor på väggarna. Ja, det är sant. Men, och. Ja, men. Eller? Kan man inte göra så att man har ett fönster och sen på bokhyllans bakkant sätter man en tavla? Så det ser ut som... Nej. Nej. Okej. Det går inte. Men det är så tråkigt utan några fönster whatsoever. Då är det bättre att se bokhyllorna eller något. Ja... Men vi kan ha ett fönster där och sen kör vi bokhyllor runt fönstret. Alltså den där mössan du har på dig alltså. Det ser ut som någon sorts SJ-tratt. Bagare, han bor i staden. Det är så här du ser ut när du är hemma och lagar mat. Nej. Jo, garanterat. Det är det inte. Jag har lust att flika in en bild på nu hur det faktiskt ser ut. Jag har en sån kockmössa ligger på bänken här borta. Har du det? Ja. Yes. Använder du den när du lagar mat? Nej. Men du vill nog. Jag, i smyg så här. När Karro inte är hemma jag lagar mat till mig själv. Så drar jag fram den och... och använder den liksom. Mm. Jo, det förstod jag att du gjorde. Jag gör lite bokhyllor. Gör du det? Har du mycket trä på dig? Oh ja, om jag har. Har du? Ja. För annars gör jag plankor av Greatwood Loggen. Ja, alltså jag har ju trä på mig. Mm, men hur mycket? Det här var inte så fint. Vad vill du ha av någonting? Jag vill bara ha plankor till bokhyllor. Jag har en halv stack med ok. Räcker det? Ja, vi kan ju kanske göra någon sån här. Ja, jag stod och funderade precis på om man skulle sätta upp 2 stycken
Eller? Om hur det blev. Men du gjorde det på baksidan, sen tog du bort det igen. Jag vet, men jag aktar nu står han där och skjuter på dig. Ja, det kan han gott. Jag är superskelett. Nej, det är det inte. Haja! Nej, oj. Oj. Jamen. Ah! Oj. Så. Jamen, vad fläsk. Fläsk. Mm. Bytte du här när du gjorde inte? Och så vri på dem måste vi göra. Ja. Yes. Så. Precis. Du har pil i ryggen nu. Det har jag sannoliken. Jag tror att det syndes i... Nej, det var bara någon som tog en bild på mig. Jag slogs med ett superskelett bakom mitt hus där ute på slätten. Och jag hade så här 300 pilar i mig när jag var klar. Det är du och den filmen, vet du? Ja. Jag och 300 pilar. Mm. Det blir väldigt så här... Vad? Små fönster. Men det kanske funkar. Ja, alltså du vill ju inte ha några fönster. Det känns ju som att... Ja, det är sant. Vad har vi för fönster då? Nu tar jag Greatwood-plankorna här. Ja, gör det. Greatwood-plankorna. Ska vi tjå? Ska vi köra vanligt? Kanske. Nej, vad dum i huvudet! Jag kan ju inte göra... Oh! Jag kan ju inte göra bokhylla av läder. Jag måste göra böcker. Ja, du är lite dum i huvudet faktiskt. Ja, det måste jag nog få. Du måste ha... Nu har vi i och för sig planterat sådana lite varstans här. Ja. Men det räcker ju inte. Nej. Ska se. Finns det något här i? Finns det några böcker eller någonting här i? Nej. Här har vi... Och jag tog bort dem som satt hos mig bara för det inte såg så bra ut. 12 stycken papper. Vad rädd jag varit för bullen. Stod och sparkade mig i ansiktet när jag kom hem. Varför gjorde han det? Jag vet inte. Här har jag 12 papper ifall du ska. Jag... Papyrus. Jag har... 6 papper. Men vi behöver ju betydligt mer. Vad fan, du har ju hur mycket läder som helst där, ditt Greta. Ah, ja. Vart då? Här i den här burken här ute. Jag tittade nyss i den, var det läder i den? Ja, typ så där en 59 stycken. Är de kvar? Ja. Yes. Här. Ja, så där. Jaha. Då hade vi inte behövt döda halva befolkningen. Nej, det är ju faktiskt sant. Här, jag slänger ut det på backen här. Där låg det några böcker. Nej, jag slängde ut fel. Okej, jag slängde ut fel. Paniken. Rage liksom. Nej! Där var det massa böcker. I found massa böcker. Okej, men nu ligger det papper bakom där också. Ta upp dem. Ja. Jag är så rädd för att stå här ute och crafta. Ifall det kommer en creeper, ja. Ja. Det är inte roligt. Jag har 39 böcker. Det väcker inte. Men har du gjort av allting då? Ja, okay. Måste ha mer. Varför blir det inga bokhyllor för? Kan jag inte göra av kisslade plankor? Nej, det kan du inte göra. Det vet du, eller? Ja. Jaha. Fan, det vet vi vilken... I helvete kan du veta det. Vilken Resonant Risare som helst, liksom. Är det så? Tror du ljuger? Nej, är det sant? Vi har 13 bokhyllor, fattas 2. Det är dåligt. Vi behöver puppor. Puppor? Ja. Hur berättar med? Papper. Ja, men jag gav ju papper till dig. Ja, men mer papper. Ja. Här har du glömt att hugga en. Han tar vi. Ja. Det var bara 2 i och för sig. Så vi behöver alltså 6 papper. Här borta har vi en till. En till. Yes. Och så här borta har vi en till. Yes. 6 papper. Vart det där vanliga planken, men det gör ju ingenting kanske. 6 papper. Ja, nice. Ja, det är de bästa papperna. Ja. Jag tycker om att tro dig också. Ja, yes, tros. Här. Här. Okej. Okay. Är du? Jag är här. Boy. Förresten så tyckte folket att det skulle bli bra video om jag dödade dig, skrev de. Nej, men varför? Jag fattar inte varför du ens frågar en sån fråga. Eller var det en fråga förresten? Okej, okay, jag behöver lite mer papper. Det var ju typ bara 2 böcker av det där. Måste ha 6 böcker. 6 böcker är ännu bättre än 6 papper. Ja, det är det. Och papper. Yes. Har du mer plankor? Ja. Skulle du kunna... Bara kör vi vanliga ok nu eller kör vi... Ja, det vart det automatiskt i golvet. Men där i mitten ska jag sätta en glövsten.
Är det här annorlunda som jag sätter ut nu? Ja, det är det. Nu kör du vanliga åk, va? Ja. Exakt. Ska bara... Gör vi så här. Blir det mycket bra. Och sen... Nej, men... Vad gör du? Oj. Men varför... Vad har... Är det slabs du har satt här? Yes. But the why? Ja, jag kan ta... Det var för att spara på material, men okej. Okay. Jaha. Ja, men nu sitter de ju redan där. Kan vi sätta dit riktigt... Ja, jag vet inte vad du klagar för, det jävla klagade. Klagande. Där har vi tre. Gör något om det släpps? Nej. Nej, då sätter jag släpps. Okej. Okay. Som sagt, vi behöver några böcker till, sen ska det stå en chantingbord där. Varför måste den stå på en lampa? För att då blir ljus där inne utan att vi behöver använda lampor. Fy fan, vad bra kompis. Ja, jättebra. Jag gillar inte att bokhyllan sitter ihop med fönstret. Du bara ser bokhyllan härifrån. Det är skitsnyggt. Mm. Så vi skulle kunna trycka in likadant runt de andra fönstren bara för syns skull. Ja, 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 ja. Nu härmar du mig här, känner jag. Vadå? Det brukar jag också göra. Okej. Okay. Jag tar lite random blommor här i krokarna. Nej. Varför det? För att jag vill plantera det. Jag har det, menar så, ja. Det finns massa blommor i min kista. Ja, jag har faktiskt massa blommor jag med, men jag vet inte varför jag går och bara hämtar. Man kan inte bonmila. Nej, det kan man inte. Nej. Okej, okay, man kan inte bonmila är sugar case, men du har ju satt ner dem här nere vid bäcken igen eller vid havet. Ah! Jag fick poison här så in i helskott av ingenting. Poison. Okej. Okay. Jag har varit poisonerad. Poisonad. Ni vid bäcken. Hur många? Ja, men det var näcken. Hur många var de små dvärgar? Näcken i bäcken. Hur många behöver du papper? 3 till varje bok. Vi behöver 4 böcker, så 12 då. Ja, men vad har du ingen... Nu går jag in här i ert hus och ser om det finns någon. Nej, jag har redan varit där och tittat. 12 har jag. Papper? Ja. Yes. Okej. Okay. Jag har alltid precis att det räcker. Ja, för jag har en 20 kin ifall det hade behövts. Det behövs inte, va? Jag ska inte sitta där och byta vidare. Bröschen, vad väljer du för mig? Där har du. Okej. Okay. Det är fint det blir. Du kan ju också... Ja, vad jättefint. Du kan ju också... Va? Vad kan jag? Jag har massa Ska jag ta med mig alla de här blommorna här, eller? Blomster... Där har vi mer essence seeds! Mm-hmm. De ska jag fasiken med gå upp och plantera nu när jag ändå kommer ihåg det. Gör det du. Oh, det här tycker jag blir väldigt trevligt. Dörr. Dödens känner jag spontant att vi skulle behöva ha. Ja, det kan du kyssla säkert. Mm. Kan man göra en Great Wood Dark Oak dörr kanske? Det kan man väl inte? Nej. Ah. Jo, det kunde man väl varit en vanlig. Det kanske man kan. Kan man kyssla dörren? Och för att... För att folk fortfarande ska hänga med då. Det är alltså i dagens avsnitt går ut på att vi ska göra en chantingstuga. Ja. Där hade vi sådana. Där snor jag några stycken av. Så. Och sen gör vi en carpenterdörr. Vad snodde du? Carpenterdörr! Okej. Okay. Och så sätter vi den typ... Där. Åh, vad vackert! Kolla på den här blomman då. Sådär. Svart ros. Oj, svart ros. Mystical black flower. Vad gör du? Okej. Jag satt fel. Titta på dörren. Jag kommer. Tyckte du var asnice. Jag kommer. Jag är nästan där. Var det där som flög? Ett ägg. Jaha. Vad är det här? Vad har du inte? Ägg, eller... Sådana här ben. Det har jag flera miljoner av. Ja, jag tyckte mig själv... Här ligger det 3 läder förresten nu. Mhm. Varför har vi inte tagit dem för? Jag vet inte. Jag tycker det ser rätt mysigt ut. Det enda som fattas det är ju ett tak. Åh, jag kommer att kolla på taket. Vad är det för någonting? Fan, inte förstör min lampa. Den har ju snott och satt här inne i golvet. Jaha. Ja, det där var ju... Vad fan har du gjort här? Jävla dörr. Ja, det var... Nej, det var inte så bra. Okay.
Då... Åh! Oh! Jag fick den. Jaha, kan du placera? Plupp. Snyggt! Det där vart väldigt coolt. Oj, vad mörkt det vart. Ah, ja, men det funkar. Just det är inte den där man kisslar med. Det är ju en sån här hammargrejen. Har du en sån? Nej. Jag har den. Där! Tror jag. Här. Eller hammare var det inte. Det är en annan kissel. Ah. Ah. Wow. Den tror jag är bäst. Nej, nej. Den då? Där den blev den, bra. Det var väl den som var, va? Jaha, okej. Okay. Ja, för den vart bra. Ja, men då tar vi den. Den kör vi på. Mm. Vad ska vi ha som fönster då? Fönster tror jag. Glas. Vilken färg. Mycket viktigt. Jag gillar ju inte original. De är för blanka och för fina för att vara medeltid. Kan vi inte ta de gråa då? För att då ser de lite halvdassiga ut. Ja. För då är det så här, de mörkgrå i så fall. De har inte riktigt kunnat gjort dem liksom. Nej, precis. Eller ljusgrå. Nej, inte ljusgrå. Jag menar vanlig grå. Vad fan, har jag inte ett enda ben här? Men jag har ju massor med ben, säger jag ju. Ja, det sa du. Mm. Vi har ju de här Japanese glass pane. Man kan Japanese turning, Japanese really thing. Behöver du göra färg eller grå färg? Nej, jag behöver göra bone meal, va? Men varför hämtar du inte hos mig då? Vad ska jag hämta? Här hade vi inte bone meal, nej. Undrar om jag har någon svart färg kanske så vi kan göra grå färg. Eller har jag grå färg? Vart har vi benen då? Här inne. Ja, jag har på min mellannivå här. Varför har du såna här dumma nivåer? Jag kommer inte, kan jag inte komma ner och stjäla saker då? jag har light grey och jag har bruna paints. Ta brunt, ja. Ta bruna paints. Ja, jag gillar dem för det har jag på mitt hus. Är du hemma hos mig eller? Ja, ovanför. Ta med ett par ben också. Jaha. Nu har jag sprungit ner. Just det, var det jag skulle ta med de här lily padsen. Men jag har satt steg i hela vägen hos mig. Lily pads, åh jäklar vad sadlar. Alltså har du gjort det nu? Ja. Och de tar vi. För jag var tvungen att hålla i hjälmen häromdagen så att den skulle laga sig. Och då gjorde jag stegar så jag kunde ta mig upp och ner utan behöver ta på mig hjälmen hela tiden. Okej. Okay. De syns inte emot det där trät. Paintsen? Mm. Nej, det gör de fan inte du. De syns på mitt hus men det är ju för att det är sten runt. Men där är ju typ samma färg som trät. Det där funkar inte. Nej. Det får bli grått då. Ja, men typ. Jag vet inte om jag har svart färg. Så vi kan göra grå. Ja, vi kan ju ta den här svarta blomman här. Kan ju göra dem vita också. Nej, tack. Här. Hur gör man med den inte där? Inte ta den svarta blomman. Jo, jag hade sönder den svarta blomman. Nej, men det finns massa blackfish här. Blackfish? Black. Jaha, men ta dem då. Det fattas en svart blomma här borta förresten. Ja. Inte hålla på. För man måste ha en mortel för att... För att göra färg. Jag har den, men den har jag nog hemma, tror jag. Där i. Här i? Yes. Ja! Nice. Plopp! Och sen, här ska du få ben av mig. Helskott, jag kliar i snoken. Oh! I snoken. Att man inte kör med facecam. Där. Shit. Jag håller i den här grejen, Refreshing Gold Figurine of Prospecting. Då lagar sig allting som i min hotbar. Vart fick jag den någonstans? I kroppen. Vad var det jag fick då? Ben. Ja, det ligger de. Och sen får du den där så kan du göra grå färg. Så kanske vi hinner trycka dit glaset innan avsnittet är slut, vilket det bör vara här alldeles snart. Ja, det är egentligen slut nu, men... Har du gjort de sista... Bokhyllorna? Ja. Japp. Så... Jag har ingen glas. Det... Jo då. Okej. Jag brukar alltid titta i craftingborden när någon craftar, men man ser paints, inte. Paints snackar vi om, va? Ja. Bra. Jag gillar inte block. Sen paints kommer jag aldrig använda block. Plopp. Inte som fönster. Det där var mycket bättre. Mycket bättre. Plopp. Mycket bättre. Mycket bättre. Plopp. Sådär, ja. Ja. Det här blir skicklig bra, så. Ja, det är pent. Det är väldigt pent. Nå da, gutten min, har du satt de andre bokhyllene her og der, da? Her og der. Der og der. Det ble kanskje ingen bokhyller. Jo. Her og her. Jaha, ok. Da måste vi ha fyra til, da, så att det ser ut som... Så att det sticker upp der. Ja. Og her, eller? Ja, när vi ändå håller på. Ja, men det kan vi fixa någon annan gång.
Jag tror inte ens att vi behöver göra en fortsättning på detta, utan det räcker att... Nej, vi ska bara ställa in ett enchanting board och sätta ett enchanting table ett och ett litet tak, sen är vi klara med det. Ja, så det kommer nog ingen del 2 på den här. Mwep, ni får bara se när det är klart helt enkelt. Jajamän! Men, tack för detta avsnittet och glöm inte att prenumerera ifall ni inte redan är prenumeranter. Glöm inte heller att tumma upp avsnittet. Och lämna en kommentar. Ja, och lämna en kommentar. Typ, vad tyckte ni om den första modellen på huset? Blobben. Blobben, ja. The Blob. The Blob. Det får ni gärna skriva. Ja, och glöm inte att kolla in våra kanaler. Min och Softies kanal, de ligger i beskrivningarna båda två. Mm. Gå in och lägga en liten subscribe där så får ni inte missa något i framtiden. Nej, exakt. Woo! Oj, här var det... Vad fint det blev. Här uppe blir fint ifrån. Ja, det gör det. Det blir mycket snyggare med tak sen, tror jag. Ja. Hej då! Hej då!